Ja, vi sitter här på Bourbon Coffee i Kigali och äter bacon och ostburgare, tror jag det var. Och dricker dyr juice. 40 kronor för en sån där. Det här är väl någon slags firande för att min ryggsäck har kommit tillbaka. Men då var det lätt och enkelt att vandra hit. Nej. Det var backigt, det var knurigt, det var varmt, det var bilar. Det kände på. Mm. Och samma väg återstår för att komma tillbaka. Vi kan väl säga det att den här huvudstaden är ju ingenting att åka till om man uppskattar platta ställen. Kom notan in. Och tidigt. Vi skulle väl också ha en kaffe, var det inte så? Jo, får vi väl fylla på. Mm, då äter vi.